Toppstriden i Hockeyallsvenskan tätnar, och vad händer egentligen med HV71? Dessutom granskar vi SHLs hetaste lag just nu. Och så ska det tas ut en trupp till junior-VM där vi listar nyckelspelarna. Ja, topplagen Frölunda och Rögle har svajat lite grann här på sista tiden, medan Örebro, Luleå och Timrå får ses som de hetaste lagen. Om vi kollar på Timrå då, vunnit 6 av de 8 senaste. Är det tillfället eller kan det hålla i sig för Timrå? Jag tror inte att det kommer att hålla i sig resten av säsongen, men det är ändå, man ser ju som vi var inne på här, Tellan pratade om det förra avsnittet, att de har ju verkligen styrt upp sitt försvarsspel på ett väldigt bra sätt kontra hur det har sett ut tidigare. Så att det känns som ett bättre Timrå vi ser just nu. Och framförallt kanske målvaktsspelet. Jakob Johansson har ju varit briljant stundtals här. Har de lärt sig hur man ska göra det så? Ja, men så är det ju. Man ser att man pratar med Fredrik och Andersson, så är det mycket bättre värderingar och alla gör sitt jobb. Det låter som gamla klyschor, men det är lite grann så det handlar om i hockeyn också. Att man alla ska göra sitt eget jobb och att man går framåt när man ska gå framåt och chippar ut pucken när man ska chippa ut pucken. Så att overall mycket bättre från Timrås sida. Och nu sägs det att det även ska vara klart med Pontus Åberg in i Timrå här, som har efter 6 år utomlands, AHL, KHL, NHL, betydligt sånt nyförvärv. Ja, det är svårt att säga. Han är ju lite av en humörspelare, Pontus. En riktigt vass målskytt, men som kan försvinna i matcherna ganska mycket. Så att, du får se vilken version det är av Pontus som dyker upp. Jag har inte sett någon spelare i AHL den här säsongen, så jag vet inte riktigt. Men ska ju gå in i en topp 2-kedja i alla fall. En stockholmare i Timrå. Precis, och vad jag förstod det som, så var det ju 2 lag som slogs om hans signatur. Att det var Timrå och Djurgården, men att det var någonting med någon bonus där som skilde lagen åt, vad jag förstod det som. Men du är inne på det, en liten humörspelare. De har redan en humörspelare med Ty Ratchy också, som har varit jäkligt het nu på slutet. Skulle de kunna hitta någon typ av kemi, så vore det väldigt intressant för Timrås del. Spännande att följa, men vi kollar till Örebro här, som vann efter förlängning borta mot Rögle. Som de har inte gjort på många, många år här. Vad tycker ni om den här matchen? Nej, men Örebro är ju, de är ju riktigt toppslag just nu. De hade ju besegrat Leksand här tidigare under veckan, och så innan där Frölunda. De har ju radat upp starka insatser, så att det här är ett lag som är på väg framåt, definitivt. En lagmaskin ska jag kalla Örebro. En lagmaskin. De jobbar, det är ingenting som riktigt sticker ut tycker jag. Det är väl någon spelare sådär, men annars är det väldigt mycket bara laget. Och det var Robin Kovacs som blev matchhjälte. Vi ska snacka med honom strax, men först ska Tellan scouta just Örebro. Ett Örebro som gick till semifinal förra året, och frågan är ju, hur står sig laget i år? Ja, alltså jag ser väl egentligen ingen större förbättring kan jag tycka liksom, jämfört med förra. Jag tycker att lagen ser ungefär likadana ut. Jag vet att man kollade på en tv-sändning här där sportchefen stod fram att de vill ta nästa steg. Och förra året så gick de inte semifinal. Kan de ta sig till final i år? Ja, vi får se. Uffe, vad är det för känslor med Örebro? Lite som Tellan inne på. Det här känns ju lite som ett lag som är byggt för slutspel, skulle jag säga. Så till att de har mycket karaktärspelare och är väldigt homogena i sitt spel också. Framförallt en toppmålvakt. Men lite av bristen som jag har sett är väl kanske hur det har gått för nyförvärven. Där tycker jag de har missat lite grann på... Ja, det är klart. Jusuf Pustinen som skulle vara målskytten som ersatte kanske Borna Rendulic, skadad och knappt spelat. Mika Salomäki kommer med fina NHL-meriter och sådär, men har väl inte lämnat avtryck så som jag har hoppats. Det är väl en sån som Jani Lajunen i så fall som har levererat enligt förväntningarna. Och Tellan har ju scoutat Örebro här, och hans första plus är ju på en spelare som du tycker sticker ut här. Rodrigo Abols. Ja, det lettiska äpplet. Abols är ju äpple på lettiska. En karismatisk ledare skulle jag säga. En spelare som jag tycker är jättebra, har ett C på bröstet. Han brinner verkligen på isen tycker jag. Han tar ansvar, han går mot mål, han är tuff och stark. En helt typen spelare i min smak. Plus 16 också, vilket är väldigt imponerande. Örebro har gjort en resa sista åren här, och framförallt på juniorsidan där vi har Henrik Lövdahl som är ansvarig över det. Och just nu har Örebro alltså 10 spelare i olika juniorlandslagen här. Vad betyder Henrik Lövdahl för Örebro? Nej, men han har gjort ett jättebra jobb, och man ser när man är ute och kollar på TV-pucken och landslagsläger att det springer folk från Örebro, och de är väldigt aktiva på just HG-intaget också. Deras 05-kull är jättebra. De kommer även få ett intag nu på 06 som också är väldigt bra.
där är toppspelare. Så att toppspelarna verkar vilja dra sig mot Örebro också. Så att han gör ett jättebra gediget jobb. Och för du som har bott i Örebro, du kanske kan säga någon mer historia om Henrik. Ja, jag vet inte någon historia, men det som var häftigt med Henrik under hans spelarkarriär var att han var ju överlägsen så länge Örebro spelade i Hockeyettan. Men liksom föll aldrig för locktoner från andra klubbar, utan stannade och var liksom klubben trogen rakt genom hela karriären. Och fick ju vara med om den häftiga resan från Hockeyallsvenskan till SHL. Och mitt intryck av honom är liksom en smart och ja, men väldigt intelligent och kille med bra koll. Jag tror att han är perfekt i den här rollen. Liksom. Och jag tror inte det finns någon i Örebro som kan Örebro hockey bättre än han. Han kan den där föreningen innan och utan. Och jag tror att det hjälper honom i arbetet när han ska rekrytera också. Mm. Men det finns ändå något som oroar dig, Tellan. På minussidan här. Ja, vi har varit inne lite grann på det också. Är de redo att ta nästa steg? Liksom? Jag tycker liksom, nu med skadan på Rissanen också. De säger att de ska ut och leta en back. Vad finns det för liksom, nivå på backarna där ute? Det känns lite grann som att de ligger och stampar på samma nivå i år. Kommer de kunna slå Rögle i ett slutspel? Kommer de kunna slå andra lag i ett slutspel som Frölunda till exempel eller andra lag? Jag är tveksam till det just nu. Får se om de kan hitta någon ersättare till honom då. Men just nu så är jag tveksam till att de kommer komma längre än semifinal. Jag tycker ändå att de gjorde ett tillräckligt bra slutspel i fjol. Pressade liksom blivande mästarna Växjö till 5 matcher. Och jag blir inte förvånad om det här laget tar sig hela vägen. Jag kanske lite tveksam till om spetsen för att gå hela vägen finns där. Men jag tror att det är ett lag som kommer vara byggt för slutspel. De kommer vara ruskigt jobbiga att möta. Och lägg då på Jonas Enroth på det som den där extra X-faktorn. Så tror jag att de har något speciellt på gång. Man har också tagit in Stefan Klockare i bås där som har gjort lite grann samma resa med Skellefteå. Tror du det har något att göra med varför han hamnade just i Örebro? Ja, men säkert. Och jag menar, vi var inne på Nyman förra veckan också här. Det gediga jobbet han gör med backarna också. Det är också noggrannhet. Så att Niklas Eriksson verkar vilja ha de här kompetensen bredvid sig också. Att han delar ut liksom, kompetensen på flera andra ledare också. Vilket gör det intressant också. Men du har väl mer info om klockor än vad vi har, Henke. Så att du kanske har någonting som du vill. Ja, en fantastisk istränare. Jag tänker mer på att han har varit med på den här resan och byggt upp ett lag som Skellefteå var för att gå för guldet. Liksom. Så att, och det är jätteviktigt att ha den rutinen. Så att, jag tror ändå de är något på spåren. Det känns mer tveksamma. Ja, än så länge. Med den här juniorverksamheten som de verkar bedriva så kanske om några år så kanske de är där och är ett stabilt topplag hela tiden. Liksom. Så att, vi får väl se vad som händer. Nej, jag tror inte det är mycket som återstår. De har ju etablerat sig i SHL och jag tycker de tar mer och mer steg mot att bli kanske nästa Rögle eller kanske ett Växjö som vinner guld på sikt. Säsongen hittills för det, bror, vad tycker ni? Det börjar väl lite sådär. Jag hade ju rätt höga förväntningar på dem, men nu på slutet så känns det som att de börjar få ihop alla pusselbitarna och framförallt fått lite bättre utdelning offensivt också. Vi tar väl och frågar en av lagets formstarkaste spelare, Robin Kovacs, vad han tycker om säsongen hittills. Jag har 2 mål mot Rögle senast här. Hur känns formen för dig? Nej, formen känns otroligt bra. Det ska jag säga faktiskt. Jag har varit på en uppåtgående kurva senaste tiden. Jag tycker att senaste 7-10 matcherna så har jag spelat otroligt bra hockey. Luktar det att det här kommer att bli din bästa säsong hittills, eller? Ja, men fortsätter hålla i som jag spelar just nu så blir det absolut nog den bästa säsongen. Och som sagt, jag har bra självförtroende och bra spel med puck. Så det är där mina styrkor ligger. Robin, vad har du för mål med karriären från här? Är det liksom att stanna Örebro eller hur tänker du? Nej, jag vill vidare. Så är det absolut. Som sagt, jag var en sväng till USA för några år sedan och åkte hem därifrån. Och någonstans där när jag väl bestämde att jag skulle åka tillbaka till Sverige så sa jag en vacker dag ska jag komma tillbaka hit och det har varit målet sedan dess. Du, Örebro har gjort sig känt som ett väldigt starkt försvarslag. Ni har kanske ligans bästa målvakt, väldigt starka backar och sådär. Men hur är det som offensiv spelare att spela i ett lag där det är kanske lite mer fokus på försvarsspelare? Känner du på något sätt att du blir hämmad i ditt spel på grund av det? Nej, men det skulle jag inte säga att jag blir riktigt. Som sagt, jag tycker att vi har
Alla ska följa till punkt och prickor när vi väl är i egen zon. Liksom. Sen känner jag att jag har lite ganska bra fria tyglar när jag väl har pucken liksom, och går till anfall. Och som sagt, spela med bra spelare som gör mig bättre. Och för mig blir det lättare att gå till anfall och kunna göra mål också. Om man kollar på er som lag, hur tycker du säsongen har varit hittills? Vi började lite knackigt. Jag tycker första kanske 5-6 matcherna så var vi inte alls nöjda. Jag tror vi hade 5 förluster i början av säsongen. Men efter det så tycker jag att vi har tagit kliv efter varje match egentligen. Vi har vunnit. I början av säsongen så vann vi många matcher på grund av det mentala spelet. Att vi verkligen krigade oss in i matcher och vann. Men som sagt, på senaste tiden så tycker jag att vårt spelsätt, system har satt sig, och nu senaste matcherna tycker jag att vår offensiv har blivit bättre och bättre. Hur långt tror du det kan ta er i år då? Nej, men som sagt, vårt mål är att bli bättre än förra säsongen, och som sagt, jag tror absolut att vi kan vara med och slåss om guldet. Det ska jag inte ljuga om, men som sagt, vi har ett bra lag. Både från tränare till målvakter, backar, forward. Så, nej, som sagt, jag tror på det här laget, på den här gruppen, och jag tror att vi kan gå långt. Mm. Du, Robin, 10 000 kronors frågan då. När blir du uttagen i Tre Kronor? Ja, du är inte den enda som har frågat idag. Nej, jag vet inte. Som sagt, jag försöker kriga på. Som sagt, det enda jag kan göra det är att fortsätta leverera och spela bra. Sen får man hoppas en vacker dag att man är med där. Ja, men har du kontakt med Tre Kronor-ledningen eller på något sätt? Nej, det har egentligen inte varit så mycket, som sagt. Men det, som sagt, jag försöker fokusera på mitt. Som sagt, jag försöker inte ha det i tanken heller när jag väl spelar. Utan man får se det som en bonus när det väl kommer. Robin Kård så blir väldigt mjuk, vad säger du? Det är underbart. Ja, det är underbart. Om vi kollar på nya tider. Om vi kollar på nästa match här mot Malmö, vad tror du om den matchen? Nej, men jag tror det kommer bli en tuff match. Som sagt, Malmö har kanske lite kniven mot strupen. Som sagt, vi vet att de kommer vara desperata när vi väl möter dem. De brukar komma ut ganska starkt när de spelar hemma. Som sagt, de kommer ut ganska hårt, fysiskt slag. Så det gäller för vår del att vara redo från start och vara med och kriga. Mm. Stort tack att du var med här. Vi ska kolla till toppstriden Hockeyallsvenskan. Men först kollar vi på Bodin lista. Den här veckan ska alltså Thomas Montén ta ut sin junior-VM-trupp som ska spela junior-VM i Kanada mellan 26 december och 6 januari. Och vad har vi på listan idag, Bodin? Idag har vi de tre största nyckelspelarna för juniorkronorna i JVM. Och då säger vi plats nummer 3. William Eklund, Djurgården. Mm. Och det här är lite på grund av att vi vet inte vad som händer med Alexander Holtz. Om han kommer loss eller inte, han spelar i AL just nu. Och Lucas Raymond gör succé i Detroit, så han kan vi glömma. Mm. Men då blir ju William Eklund naturligtvis den stora nyckelspelaren på forwardsidan, skulle jag säga. Men var står han nu? Mm. Det var en rörig säsong, börjar i San Jose, kommer hem till ett Djurgården som inte fungerar så bra. Så ett visst frågetecken där liksom med vad han är formmässigt. Men han kommer ju definitivt bli väldigt viktig för Sverige. En liten bonus ändå för Montén att han kan ta med honom. Ja, men det får man ju säga. Jag trodde faktiskt att han skulle bli kvar i Nordamerika. Mm. Jag tycker han spelar så pass bra i NHL att det fanns ett case för honom där. Men nej. Tällan, du som har stenkoll på Djurgården, hur han sett ut där? Ja, alltså, den roll som han har fått nu, det är att han har två andra spelare i sin kedja som inte gillar att backchecka. Så han får ju backchecka jäkligt mycket faktiskt fram och tillbaka. Så att han började ju, när han kom tillbaka, gjorde 3 poäng på 2 matcher eller vad det var. Men nu har det ju gått lite mer still till på slutet. Men jag tror att det är för att han får ta en mer defensiv roll i den kedjan som han har spelat i just nu. Mm. Vi kollar på plats nummer 2. Ja, av många fina svenska backar så har jag valt ut Simon Edvinsson från Frölunda. Han har ju haft en sensationellt bra höst. Han kanske tappar lite här på slutet, hade lite skadeproblem och sådär. Men jag tror att ska man hitta någon försvarsgeneral i det svenska laget så är Simon Edvinsson den man vill luta sig mot lite grann. För att jag tror att han kommer få spela otroligt tunga minuter mot motståndarnas bästa spelare och kommer därigenom att fylla en riktigt viktig funktion. Mm.
Och då kollar vi till den främsta nyckelspelaren till att Sverige ska ta guld i Kanada. Ja, men honom hittar vi mellan stolparna. Det är ju Jesper Wallstedt från Luleå. Mm. Och det är ju så här att har man en bra målvakt, då finns alla möjligheter att ställa till med någonting. Jag tror att Sverige får tufft att ta medalj i den här turneringen, men att de har en målvakt med Jesper Wallstedt, en av de liksom största målvaktslängderna som svensk ishockey har fått fram, det talar ändå för Sverige, tycker jag. Mm. Tycker du? Wallstedt, nummer ett? Ja, men det tycker jag är en självklarhet att han ska vara nummer ett. Vi har även Kalle Klang som också är väldigt duktig, ska jag säga. Så målvaktssidan ser väldigt bra. Det ser nästan bäst ut, tycker jag. Men Jesper är otroligt mogen för sin ålder och redan spelat förra året på SHL och även tagit steg i år också. Så det blir verkligen en nyckelspelare, så Uffe är helt rätt. Det betyder att de här SHL-klubbarna får ju klara sig utan de här spelarna. Mm. Vilken klubb kommer sakna sin spelare mest, tror ni? Alltså jag tror ju någonstans att det tyvärr att det kommer bli Djurgården. Ja. De är redan dåligt bemannade med på spelarsidan och ska William Eklund också försvinna, då blir det att de får hoppa tillbaka till de var innan och det var ju verkligen inte bra, så att jag tror Djurgården får det tufft. Hur långt tror ni att Sverige går i JVM i år? Jag skulle säga semifinal godkänt, går de till final. Jag har svårt att säga att de ska rå på Kanada, Ryssland, kanske till och med USA. Då måste Jesper Wallstedt göra sina livsmatcher. Mm. Vi får hoppas på det. Och vi byter fokus nu, ska vi kolla till toppstriden i Hockeyallsvenskan. Hockeyallsvenskan som toppas just nu av Modo, men de har spelat en match mer än just HV71. Varför förvånar mest här nu? Modus toppform eller HV71 usla form? Nej, men för mig är det helt klart att Modo toppar tabellen. Jag tänkte så här lite grann att det här var ett mellanår där Henrik Gradin skulle få lugn och ro och sätta sin prägel på laget och att Mattias Kalin skulle komma in och vara en lugnande faktor i en klubb som det har varit ganska mycket turbulens i. Men den här processen som jag tänkte skulle ta ett eller två år, den har ju varit betydligt snabbare än så. Mm. Tellan, vad säger du i Modo? Nej, men Gradin har verkligen lyckats med sina värmningar. Sam Vinod, Riley Woods, David Bernard ser ut som en helt ny back. Men Tex Willemsson också. Kan han hålla sig frisk och hel som han gjort nu och ser ut som en toppmålvakt? Så att, fan, Vargen, du är ju där uppe. Du vet, nu, det är bara SHL som gäller nu, eller? Ja, du vet ju vilket alltid. SM-guld som gäller trots att de spelar i Hockeyallsvenskan. Nej, men skämt åsida, det är ju, vi var inne på det tidigare. Mm. Jag tycker att det är ett helt annat lugn över stan, över klubben och all cred till Gradin och Kalin som har egentligen fått ner klubben med fötterna på jorden och jobbat därifrån. Så det är nog nyckeln i Modos styrka just nu. Mm. Och vad brukar jag tjata om, eller vi brukar tjata om, ledarskap. Liksom. Mm. Det är så viktigt när man liksom kommer in till en säsong och man ska få ordning på en klubb, så är det som gäller. Om vi kollar på HV71 så hade vi med oss Johan Davidsson, den gamla klubblegenden här, för någon vecka sedan. Han varnade just för att HV71 kanske vinner för mycket, man börjar bli lite lat, man gör inte jobbet. Är det det vi ser nu hos HV? Jag tror dels det, att det kanske har smyckat sig en lite bekvämlighet i laget. Men samtidigt som man tittar på deras skadelista så kan man ju förstå också att det är vissa problem när både Fredrik Forsberg och Tyler Wessel, som har varit de två toppspelarna, saknas. Plus då Önerud och Tyler Mattsson. Det är ändå bärande spelare, så jag är inte så orolig på sikt för att de ska få ihop det här ändå. Nej, men det som är lite oroande då är ju att de här andra spelarna inte steppar upp i deras frånvaro också. Då är HV så här liksom skralt, om man får kalla det så. Eller liksom, är det liksom så här, tar man bort de här spelarna, kan de inte gå upp till SHL då? För jag tycker fortfarande de här spelarna med Davidsson i spetsen, och så här, de ska ju fortfarande inte kunna leverera, tycker jag, på den här nivån. Så att jag skulle vilja se lite mer av dem. Mm. Kommande omgång ser ut så här. Modo möter Troja Ljungby på bortaplan och HV71 tar emot Björklöven som har kommer med 5 raka vinster i bagaget, men ändå är det HV71 som är favoriter på oddsen. Ja, men Björklöven är ju svåra. De kan ju gå in och krossa ett lag som HV71 i sina bästa stunder. Och sen så kan de ju liksom åka och förlora mot Troja Ljungby. Så att man vet aldrig riktigt vad man har dem, för det är så en enorm skillnad mellan högsta och lägsta nivå. Så att jag förstår ändå varför de ser HV som favoriter här. Tellan, ser du HV som favorit mot Björklöven? Ja, men sist så körde ju Björklöven över HV uppe i Umeå. Så att, och HV kommer från en ganska stor förlust mot Västerås också. Så att, jag skulle nog kanske titta över den här spelkupongen lite grann. Kanske lägga in en liten peng på Björklöven ändå. Mm. Spännande omgång framför oss i Hockeyallsvenskan. Och det har vi också i SHL.
Kommande omgång i SHL ser ut så här. Det är bland annat ser att Leksand möter Frölunda och Timrå mot Skellefteå. Tycker ni att det är något som sticker ut i den omgången? Ja, men Timrå ändå. Liksom att de tar emot Skellefteå som också är formstarka. Nu, Timrå var ju nära på att lugga självaste Växjö på borta is här. Men det blir lite spännande att se om de kan, välta bästen från Västerbotten. Mm. Och utifrån torsdagens omgång så har vi gjort en trippel. Och vi börjar med Uffe. Vad har du valt för match och vilket resultat? Jag har valt att satsa på att Linköping besegrar Oskarshamn. Jag tycker att Linköping gjorde en riktigt, riktigt fin bortamatch mot Frölunda senast. Något att bygga vidare på. Samtidigt tycker jag att Oskarshamn där efter 0-5 mot Färjestad så kanske är lite på väg ut för. Så jag tror att det här är en match som Linköping tar hem. Vi sätter en 1 där på Linköping, Oskarshamn. Tellan, vad har du valt för match? Jag har valt Luleå mot Rögle. Ja. Och där har jag satt en tvåa. Oj. Här ska jag åt sin upp, tänkte jag säga. Jajamän. Nej, men jag tänker att nu har de förlorat tillräckligt, Rögle. Okay. Det får det räcka. Liksom. Jag tror att Chris och Cam Abbott är ganska förbannade där nere. Så ska man vinna ett mästerskap och är med ett vinnande lag så förlorar man inte mer än två matcher i rad. Liksom. Utan nu är det dags att steppa upp liksom, och Gällarna kommer komma in i skridskorna här nu mot Luleå och kommer göra en bra match. Ja, där hör ni. Och här kommer den sista matchen på trippen som jag har fått välja. Det är Djurgården mot Växjö. Och med. Här tror jag stenhårt på en hemmaseger. Det blir en etta. Ja. Ja, men det är där jag säger som Tällan. Det är dags nu. Det måste ut. Frustrationen måste ut. Det ska ryka och hjälma när djuren kommer ut. De kommer att köra över dem i första perioden. De har en 2-3 målsledning efter första perioden. Så spelar man hem det här. Oj. Och har du missat hela SHL i år, eller? Ja, men det är dags nu. Man måste visa. Ska det vända, så ska det vända nu. Jag gillar hur du tänker. Uffe, du ser skeptisk ut. Ja, det kanske inte var den första matchen jag tänkte på här. Men det är bra, vi får ju upp oddset här. Så att det är någonting positivt. Vi har lite pengar att ta i kapp. Ja. Ja, men är det så säkert att Växjö ska vinna den här matchen? Ja, på pappret är det väl det. Men mirakel händer ju. Ja, så är det. Med den här trippen så får vi ett odds på 23,41. Så att det är mycket deg in i julkassan om vi lyckas sätta den här. Skönt. Hur är känslan? Det känns som vi tar lite risker, men det måste man göra ibland. Jag tycker vi har varit lite för fega i vårt tippande tidigare, så jag gillar ändå att vi går ut på en limp här lite grann. Tycker du också. Får vi in den här kan jag köpa ål till jul, tänkte jag. Ja. Det är ju dyrt, tänkte jag säga. Ja, vi närmar oss slutet av programmet. Hur har det känts idag, Tellan? Ja, men det känns bra. Det var kul att ha Robin på. Han var väldigt ödmjuk som du var inne på. Liksom. Det är den nya Robin Kovacs som ska ta vidare mot NHL igen. Och trots min karaoke-stämma så blev det ett program även idag. Följ oss på sociala medier och på svenskaspel.se/ishockey. Och glöm inte att titta på fredagens program Studio Oddset Hockey Weekend som kommer då. Och oss träffar ni nästa vecka igen. Så då säger vi tack och... Adjö!